Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመጽንዕኩ Hejsangus församling hur står det till? ከም ትኩሉ ጊዜ ንመጸኩም ንጎ ሎም ድማ ነዝ መዓልቲ ዝሆን ንዝበለጸ መዓልቲ ዝሆን ድበለጸ ቃል ዝብል ፕሮግራም ሂዝና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ናብ ቃሉ ነቅልብ ድብል Och dagens ord det är låt oss ha fokus på ordet. በጣም አገዳሲ እዩ ልብና ናብ ናይ እግዚአብሔር ቃል ከቅልባ ቢወት Det är viktigt att vårt hjärta och vårt liv ska alltid vara fokuserat på ordet. لعلمانم ኣብ ህይወት ዕውታት ዝገብረና እንተ ደኣ ናብ ቃል አምላኽ ዘቅለበ ልቢ ኣለና ሆይኒ Det som får oss att bli segrare i livet och lyckas det är när vårt hjärta är fokuserat på Guds ord. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ምሳሌ ምዕራፍ 4 ጥቅስ 20 Det är därför i Ordspråksboken kapitel 4 vers 20 ወደየ ናብ ቃላተይ አቅልብ እዝንኻ ናብ ዘረባይ አድነን ይብል Det står, min son, ta vara på vad jag säger, vänd ditt öra till mina ord. ይሲ ናብ ቃላተይ አቅልብ እዝንኻ ድማ ናብ ዘረባይ አድነን ይብል Det står, ta vara på vad jag säger och låt dina öron vända sig till mina ord. ብዙሕ ጊዜ ክርስቲያናት ካብ ናብ ቃሉ ንላዕሊ ናብ ኩነታትና መቅላብ ኢና ንፈቱ Oftast vi kristna kan göra misstaget mer än att vi kollar på ordet, vi kan kolla på vår omständighet. አዝዮም ውሑዳት ክርስቲያናት እዮም ኣብዚ ነገር እዚ ኣዝዮም ዕውታት Det är väldigt få kristna som har verkligen segrat i det här området. ስለዚኦም ድማ ኣዝዮም ውሑዳት ክርስቲያናት ነቲ ቃል ኣብ ልቦም ስለዝረኽቦ እቲ ቃል በኦም ክግለጽ ከሎ ንርኢ Och det är på det sättet vi ser få kristna, eftersom ordet finns i deras hjärta, då ser vi hur ordet verkar i deras liv också. እንተ ደኣ ልብና ናብቲ ቃል ኣቕሊቡ ውሽጥና ነቲ ቃል ክረኽቦ እዩ Om vi ger vår hjärta till ordet så kommer vår inre finna ordet. እንተ ደኣ ውሽጥና ነቲ ቃል ረኺቦ ናይቲ ቃል ህይወት ኣባና ክግለጽ እዩ Och om vår inre finner ordet så kommer vi få se resultatets ordets kraft i våra liv. ቃል ኣምላኽ ስካብ እምሮና ሓሊፉ ንውሽጥና ክቆጻጸረሉ Det är viktigt att Guds ord går ut över vårt sinne ner till vårt inre. ስለዚህ ቀጽሉ ጥቅሲ 21 22 ከምዚ ኢሉሎ ምሳሌ I vers 21 till vers 22 i samma kapitel står det så här. ንዝረኽበን ህይወቱ ንብዘሎ ስጉኻ ፈውሲኤን እሞ ኣብ ቅድሚ ዓይንኻ ኣይተርሕቅን ኣብ ውሽጢ ልብኻ ድማ ቆርን Och det står så här, låt dem inte vika från din blick, bevara dem i ditt hjärtas djup, för det är liv för dem som finner dem och läkedom för hela hans kropp. ቃሉ እንተ ደኣ ልብኻ ረኺብዎ ቃሉ እንተ ደኣ ውሽጥኻ ተዓቂሩ ንብዘሎ ናትካ ነገር ህይወት ክቦ ክጅምር Om ordet finns inne i dig och den bevaras i dig så kommer det kunna ge liv till allt som tillhör dig. ኩሉ ከም ፍቓዱ ክኸደልካ ክጅምር Då kommer allt gå enligt hans vilja. ስለዚ መጽሐፍ ቅዱስ ግብረ ሐዋርያት 19:20 Därför i Apostlagärningarna kapitel 19 vers 20 ቃል ጎይታውን ከምዚ ኢሉ ብሓይሊ ዓበየን በርትዐን ብል och det står, så fick ordet framgång genom Herrens kraft och visade sin styrka. ክሳብ ክንደይ እዩ ናይ ጎይታ ቃል ኣብ ውሽጥና ዓበን ብርቱዕን Till vilken nivå är Guds ord stark och kraftfull i vår inre? ስለዚ ብጣዕሚ ኣገዳሲ እዩ ቃል ጎይታ ኣብ ልብና ክዓብን ክብርትዕን Det är jätteviktigt att Guds ord ska växa och bli stor i vår hjärta. እንተ ደኣ ቃሉ ኣብ ውሽጥኹም ክዓቢ ጀሚሩ ብዘገርም ዓይነት መንገዲ ህይወትኩም ክልወጥ ክትርእይዎ ኢኹም Och om ordet börjar få plats i ditt inre och börjar växa, då kommer ni få se era liv bli helt förändrade. ስለዚ ናይ ክርስቶስ ቃል መሊኡ ንውሽጥና ክሓድሮ ኣለዎ Så Guds ord måste bo i vårt inre med sin fullhet. ቆሎሴ 3:16 ከምኡ ኢሉ ኣሎ I Kolosserbrevet kapitel 3 vers 16 står det så. ብመዝሙርን ውዳሰን መንፈሳዊ ቅኔን ንሕድሕድኩም ኣስተምህሩን መዓድን ብልብኩም ብጸጋና ኣምላኽ እናዘመርኩም ቃል ክርስቶስ ብኩሉ ጥበብ መሊኡ ይሕደርኩም Det står, låt Kristi ord lyckligt bo hos er med all sin vishet. Undervisa och förmana varandra med psalmer, hymner och andliga sånger. Och sjung till Gud med tacksamhet i era hjärtan. ሃሌሉያ ሪኹም ቃሉ ብሓቂ ብምልኣት ኣብ ልብና ክሓድር ከሎ ነቲ ኣብ ቃሉ ዘሎ ናይ በረኸትን ናይ ክርስቶስ ህይወትን ብቐሊሉ ክንነብሮን ክገልጾን ክሕግዘና እዩ Så när Guds ord bor rikligt i vår inre så kommer vi få möjligheten att leva det kristna livet med hans nåd och njuta av det livet. ግን ቃሉ እንተ ደኣ ክሓድረኩም ኮይኑ መጀመርታ ናብ ቃሉ መቕላብ የድልየና Men om ordet ska bo i vår inre rikligt, då behöver vi ge tid och fokus till ordet. እዚ ማለት ንቃል ኣምላኽ ጊዜ መሃብ ንቃል ኣምላኽ ብምስተውዓልን ብርድኢትን ምስኡታይ መውሳድ Det här betyder att ge tid och i fokuserad stund att spendera tid med ordet. ናይ እግዚአብሔር ቃል ናይ ምልዋጥ ሓይልን ብቕዓትን ኣለዎ ካብ መንፈስኩም ክሳዕ ስጋኹም ህይወትኩም ኩሉ ክቐይሮ ይኽእል እዩ
Och Guds ord har kraft att kunna förändra er liv från ande till själ. Så när ni ger det kommer den kunna förändra ert liv. ካብ ክብሪ ናብ ክብሪ ካብ ጸጋ ናብ ጸጋ ካብ እምነት ናብ እምነት ንህይወትኩም ከሳግራ ኽእል Och det har möjligheten att ta era liv från härlighet till härlighet, från tro till tro, från hopp till hopp. እንተ ደኣ ናይ ቃሉ ብርሃን ውሽጥና በዚሕሉ ጸጋ ኣምላኽ ኣብ ህይወትና ክበዝሕ Och om ordet börjar växa i vår inre och fyllas så kommer Guds nåd också öka i våra liv. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrade. ሻሎም